prins. Okay. Har du sett på lilla ödlom? Oj, oj, oj. Den står där. Nu börjar den röra sig. Det är lite... Var snäll mot en prins. Den bara sticker. Han ville lukta lite. Det luktar så gott. Titta, han kan trassla ner. Jag tycker om svansen. Oj, nu går han för långt. Nej. Var snäll prins. Prins, Lugn och fin. Kolla där. lägg av. Nu kommer den krypa ner. Vad gör den nu då? Nu smiter den iväg. Ja, vi får fånga den. Nej. Låt den vara till. Den kan få vara här och värma sig och äta flugor och spindlar.